Ja, jag har precis lyssnat på Jimmie Åkessons tal här i Almedalen och här kommer mina tankar. Jag kan konstatera att det var väldigt idéfattigt. Halva talet, det handlade om oss socialdemokrater. Jag vill nästan tro att Jimmie Åkesson är besatt av oss socialdemokrater. Själv hade han inga idéer på hur man till exempel ska lösa sjukvårdskrisen eller det som jag vet att många föräldrar är oroliga över nu, att det ska finnas nog med pengar till den svenska skolan och förskolan. Han försökte faktiskt lyfta skolan. Kan ni se vad som hände? Jo, han var kritisk till varför inte Socialdemokraterna har gjort någonting åt marknadsskolan i vårt land. Alla vet ju svaret. Det är ju för att just Sverigedemokraterna har ju svängt i skolfrågan och nu springer de vinstlobbyns ärenden. De har faktiskt röstat nej till alla förslag som vi har lagt för att göra upp med det här marknadsmisslyckandet. Så nu har ju faktiskt halva tiden den här mandatperioden gått och Jimmie Åkesson, han fortsätter att låtsas om att han inte kan påverka den här regeringen. Han leder ju faktiskt det största partiet i det här regeringssamarbetet. Det är han som styr Sveriges regering. Så att kanske är dags nu att börja agera om man vill göra någonting åt de stora samhällsproblem som Sverige faktiskt har.